försvarskurs för elever. Vems idé är det? Ja, det är inte bara min idé utan det är något som heter skolsamverkan. Där Skånes idrottsförbund går in och nämner det här att man kan liksom göra mer att aktivera ungdomarna. Och det vi gör då det är att vi tar kontakt med skolan och rektor och alltihopa och gör upp ett schema där de ska få testa det här med självförsvar. Det är mycket våld i samhället och den biten, men vi vill givetvis även det här med motorik och balans och kraft och styrka och så, motion. Många av eleverna gör ingenting idag, de har ingen aktivitet. Ser så rädd på det. Försök få fram ljudet. Inga sådana mesiga ljud. Och det ska ni ha precis när ni sparkar. Ja. Får ni fram kraften. Okej? My fat Tim stays on my feet. I never smile when someone's around. Vilka är reaktionerna från eleverna? Tycker du det är kul? Eller? Ja, alltså det är över förväntan. Det är klart att det finns de som alltid inte gillar det. Det är så är det med alla idrotter. Detta är ett nytt sätt att prova. Så att det är många som har mycket positiv respons än så länge. Det känns bra. Ja, jag tycker det var roligt. Är det någonting du kan tänka dig fortsätta med? Börja med? Ja, kanske. Tror du att du har någon nytta av det här när vi kommer till det verkliga livet? Om det skulle hända någonting på stan? Ja. Tror du? Ja. Hur då? Ja, om någon hoppar på en kan man försvara sig. Vad tycker du att du har lärt dig för någonting idag? Nej, men lite bra grepp och alltså, hur man kan försvara sig mot ifall någon skulle alltså, så, gå på en eller ja. Så. Hur tycker du veckan har varit då? Jättebra faktiskt. Det har nästan varit 250 elever tror jag, på 3 dagar. Och vilket gör att vi då har tagit dem klassvis. Och därför måste vi ha många instruktörer för att de ska lyssna på oss och visa alla teknikerna. Så. Har ni fått några intresseanmälan redan? Ja, det har vi fått. Så det kommer att starta en grupp här nu på måndag bara för Toftaskolans elever. Och som är bara för dem. Så de får prova på att träna karate.